1449 för matte 2a, b, vux, bc. Matte 2c är 1348. För vilka värden på, a, på talet A har systemet 4x-2 är lika med 5 och är den andra a y 6 x är lika med negativ 1,5. Som sagt, jag gör eh, det sättet att jag Omvandlar de i koform så är jag lös I. i. så har jag plus 2 i där. Plus 2 i där. Sen minus 5 där och minus 5 där. Det här blir noll. Och det här blir noll. så har jag bara 2 i kvar där. Eller lika med. 4x minus eh, 5. Om jag dividerar båda med 2, 2, båda led med 2 så har jag 2x minus ah, 2,5 om ni vill använda, de har använt här eh, decimalform så det är lika bra. Och den andra har vi i, om vi dividerar allt det är det plus 6x här plus 6x så har vi O i, lika med, den här är 0, har 6x minus 1,5 och dividerar vi den med A. Vi dividerar med A dividerar med den här A. Så har vi i, eller lika 6x dividerat med A minus 1,5 dividerat med A. Då har vi den nya då. Och titta här. del en lösning betyder att k-värdena är inte lika. Och när, när är de lika då? Det är lika, lika bra att uh, tänka när är de lika. När är det ar3? När ar3 så får de ingen lösning, för de parallella därför att... Eh, jag ska titta en gång till. Ja... Ja, okej. Okay. 2x minus 2. 2x minus 5. Ja. Det betyder att jag får inte ha 3. Så a är, jag skulle inte lika med 3. Då får man en enda lösning. Om det är a är lika med 3, då är det. Eh, då har man eh, ingen lösning. De är parallella då.